studion nu Henrik von Sydow, moderat ordförande i skatteutskottet, där frågan diskuterats idag. Dessutom Ibrahim Baylan, Socialdemokraternas skolpolitiska talesperson. Varmt välkomna hit båda två. Tack så mycket. Först vill jag fråga dig, varför är det viktigt att även föräldrar till gymnasieelever ska få göra det här avdraget? Jag tror att det är viktigt att peka på att det här är ett förtydligande, en precisering av den skattelagstiftning som finns kring rutavdraget. Och det syftar ju till just att göra en bättre tillämpning av det rutavdrag vi har idag. En bättre tillämpning som innebär då att det blir färre svarta tjänster på området, det blir fler vita jobb och att vi kan få en bra beskattning på den här branschen och också öppna vägar till fler jobb, inte minst som vi såg i inslaget då, lärarstudenter som knäcker extra som läxhandledare. Det är viktiga motiv. Och för elevernas perspektiv, varför är det viktigt? Jag tror att det här är viktigt. Ska vi hjälpa alla, nå alla, då krävs det många som är med och hjälper barn och unga till mer kunskaper. Vi måste göra flera saker samtidigt. Förstås en bra skola, det är viktigt. Alliansen har ju satsat kraftigt på att stärka skolan med 6 miljarder sedan alliansen tillträdde. Det är viktigt. Vi behöver ideella krafter som hjälper. Det växer också. Mattecentrum är någonting som är väl uppmärksammat. Det är engagerade lärare på skolor som hjälper barn. Men det behövs också just lärarstudenter som hjälper till, knäcker extra inom ramen för företag. Ibrahim Baylan, du tycker det här är ett dåligt förslag. Varför? Ja, alltså, för det första så har jag väldigt stor sympati för de föräldrar som köper sådana här tjänster för att hjälpa sina barn. Jag tror alla har förstått hur viktigt det är att barnen både går igenom grundskolan på ett bra sätt men också skaffar sig en gymnasieutbildning. Det jag vänder mig mot är att det här är ett förslag i raden av illa genomtänkta skolreformer som ju egentligen inte svarar på den stora frågan hur ska vi vända den negativa trenden som svensk skola är inne i med allt sämre resultat, allt större skillnader. Så det här kommer inte göra någon skillnad? Ja, alltså både Skolverket, lärarnas organisation, Lärarnas riksförbund, Lärarförbundet pekar ju på att det här riskerar att öka skillnaderna i den svenska skolan. Och vi vet ju av internationell forskning att när man ökar skillnaden i ett skolsystem så försämras också resultaten. Hur ser du på risken för att skillnaderna ökar? Jag tror att det ska man ju säga att skolan har ett viktigt uppdrag, ett kompensatoriskt uppdrag. Man ska se till att det är lika möjligheter. Där är skolan väldigt viktigt. En helt dominerande aktör. Det ändras inte på något sätt att vi nu gör en förändring, en precisering av reglerna kring rutavdraget. Men de här 30 miljonerna per år som det här kostar, skulle man inte kunna lägga det i skolan istället? Ja, man måste göra flera saker samtidigt, det tror jag. Vi måste ha fler vägar till kunskap, det är viktigt. Och då ska man sätta också det i sammanhang. Det är mycket blygsam, det är en begränsad reform, både i vad vi faktiskt gör och vad det kostar om man jämför med de miljardbelopp som satsas på att förstärka och förbättra den svenska skolan. Fler alternativ, är inte det bra? Ja, alltså, först och främst ska vi se till att vi har en skola i världsklass, tycker jag. Vi föreslår ju att man investerar i skolan istället. Att man ser till att klasserna kan bli mindre. Att vi ser till att barn som behöver läxhjälp får den läxhjälpen i skolan. Så att det inte blir upp till om mamma och pappa kan betala för den. För jag tror att det här förslaget, och det säger också både Skolverk och Lärarförbund, kommer att öka skillnaderna ytterligare. För den utveckling vi är inne i, den är väldigt allvarlig. Den svenska skolan har allt svårare idag att klara detta kompensatoriska uppdrag. Att i det läget välja ett i det här fallet ett förslag som alla experter, skolexperter, säger kommer öka skillnaderna. Det är inte bara illa genomtänkt. Det kan bara ha ett syfte, och det är att det är ideologiskt drivet och inte utifrån vad eleverna behöver i den svenska skolan. Jag tror snarare att vi hörde just ett ideologiskt motstånd mot den folkligt förankrade och så populära rutreformen. Det är väl det som driver Socialdemokraterna detta. För jag förstår inte varför vi måste stänga dörrar till mer kunskap för barn och unga. Vi behöver göra flera saker samtidigt. Skolan är det viktigaste. Det är förstås nyckeln. Mer resurser, utveckla stödet till elever som har stora behov. Det är jätteviktigt. Men gör flera saker samtidigt. Fler vägar till kunskap. Varför vill Ibrahim Baylan stänga dörren till mer kunskap för barn och unga? Det förslag som vi har lagt och som nu riksdagen ska behandla, så där investerar vi 3 miljarder kronor mer i mindre klasser för att förbättra kvaliteten i den svenska skolan. I att lärarna får bättre fortbildning. I att
alla barn som behöver det ska få läxhjälp i skolan, så att vi inte gör skillnad på den som har föräldrar som kan betala för den och den som inte har det, utan att alla barn faktiskt får den här kompensatoriska hjälpen som ju skolan ska ge och som skolan idag inte klarar av. För har ni missat det faktum att resultaten har försämrat 6 år i rad? Att skillnaderna i skolan ökar allt mer. För varenda skolexpert, Skolverket, lärarnas olika organisationer pekar ju på att det här förslaget kommer att försämra snarare. Ja, alltså jag tror att det är rätt att man ska vässa skolpolitiken. Det är viktigt. Det jobbar alliansregeringen med. Det jobbar Moderaterna med. Just titta på hur man kan ha extra handledarstöd för till lärare i skolor där resultaten behöver höjas. Allt det där är viktigt. Men att från detta landa på en position där säger absolut nej till RUT-avdrag för läxhjälp. Man kan göra flera saker samtidigt. Det stänger dörrarna till kunskap för barn och unga. Det är också anmärkningsvärt. Det här är ju ett sätt som vi vet att göra svarta tjänster vita. Att få fler riktiga vita jobb. Jobb inte minst för unga lärarstudenter som knäcker extra med just läxstöd. Verkligheten är ju den. Varför vill du göra det? Verkligheten är ju den att resultaten i svenska skolan har sjunkit 6 år i rad. Verkligheten är ju tyvärr den att skillnaderna blir allt större. Idag är det mycket lättare att kunna förutse hur det ska gå för eleverna genom att bara titta på vilken utbildningsbakgrund deras föräldrar har. Jag vill inte att det ska vara så i Sverige. Jag vill att alla barn ska få den hjälp och det stöd de behöver för att klara av skolan. Och det får bli slutordet i den här debatten. Tack så mycket båda två för att ni kom hit ikväll.